derby är derby liksom, och imorgon är det de hundra minuterna om det behövs, och man måste ändå prestera. I det här fotbollsblocket får ni höra hur snacket går i gänget som tränar här bakom. Serieledarna gör sin sista träning just nu före derbyt mot Malmö FF. Och faktum är att många av spelarna är ganska derbyrutinerade. Som Per Hansson, kolla här. Han har spelat varje Skånederby sedan 2009. Och här är hans och HIFs facit fram till nu. Jämnt så det får slå, med liten fördel HIF. Och mycket folk väntar ju till Swedbank Stadion. Man räknar med över 20 000 och HIF räknar med att deras rödblå sektion kommer att fyllas. Där uppe sitter Sven Holgersson som är polis och Alexander Ström som jobbar mellan klubben här och supportarna. Vi ska prata med dem nu kring säkerheten kring derby. Vi har tagit oss upp en liten bit här på Olympia. Sven, du är samordnare för styrkan, polisstyrkan i Helsingborg kring derbyt. Och Alexander, du är SLO. Berätta vad det är för något. Ja, det är ju en tjänst där vi jobbar med kommunikationen mellan supportrarna och klubben kan man säga. Jag är anställd av HIF för att få fram information och hjälpa supportrarna när vi åker på hemma- och bortamatcher. Mm. Det har visat sig inte helt enkelt att säkerställa säkerheten då kring de här derbyna. Sven, vad är senaste nytt när det gäller fansen, supportrarnas väg från Helsingborg till arenan i Malmö? Ja, vad jag har fått här bland annat från SLO, det är just att vissa kommer att åka buss. Det kommer att gå tåg från knutpunkten 16 och 15. Och vi kommer att vara behjälpiga när man kommer till Malmö för att se till så att man kommer i tid till matchen. Vi kommer att ha volontärer, poliser och ordningsvakter på vägen till Swedbank Arena. Mm. Men det har inte gått helt klockrent, samarbetet mellan polisen och supportarna. Har vi läst och jag har förstått det. Vad är din bild? Du är ju här och företräder HIF i för sig, men du har ju bilden från supportarna. Ja, det är en svår situation. Problemet är väl att vi kanske inte har kunnat sammanföra alla supporterfraktioner med polisen och ha en dialog inför det här derbyt. Mm. Och det är din uppgift lite grann att sammanföra de här olika grupperna? Ja, det kan man väl säga, men det finns ju, man kan inte tvinga folk till att samarbeta om man inte vill. Mm. Det här derbyt har ju varit känt ganska länge att man skulle spela den 29 maj. Varför har inte initiativ tagits tidigare? Det har tagits initiativ tidigare, men jag tror att vi har utvecklingsmöjligheter för att få det bättre i framtiden när det gäller supportrar och hur ska ta oss från och till matcherna när det gäller derbyna. Mm. Tittar man på de vanliga matcherna som HIF har hemma i år så kan man ju se det här att vi har kanske haft 2, 3, upp till 10 poliser per match. Mm. En sån här match när det är derby, högriskmatch, så krävs det betydligt fler poliser. Mm. Du hade ju en tanke, eller polisens hållning var ju att Helsingborgssupportrarna skulle få gå från triangeln i Malmö till arenan. Smidigaste lösningen enligt er? Ja, det är smidigt, men det är ju... Då har vi utvecklingsmöjligheter och vi ska lösa det här med supportarna kontra Malmö och Helsingborg. Och det är väl så någonting vi får titta på efter derbyt för att se hur vi kan göra framåt. Mm. Vad tror du om derbyt och säkerheten? Hur kommer det se ut den här gången? Jag tror det kommer bli ett ganska lugnt derby. Det har varit där förra året också. Och jag hoppas på en folkfest, en fotbollsfest där vi vinner på plan, givetvis. Mm. Ja, för det ska ju spelas en match också på Swedbank Stadion i Malmö på onsdag kväll. Vi ska kolla in känslorna här i truppen, tankarna, vad man tror för matchbild och så vidare. Alejandro Bedoya är avstängd, vet ni. Han fick sitt tredje gula mot Elfsborg senast och saknas. Och hur löser Roa Hansen det? Innan vi går ner till planen så ska ni få titta på tabellen. Den leder HIF och har just nu 6 poäng före Malmö innan derbyt. Nej, vi känns väl som att vi är ganska bra förberedda. Det kommer bli en jättetuff match, men vi har skapat oss ett väldigt bra läge inför det här derbyt, så det känns bra. Kan man prata om favoritskap här? Nej, det tycker jag inte egentligen. Vi leder ju serien, så på grund av det skulle vi kunna vara favoriter, men nere i Malmö, framförallt i derby, så spelar det inte så stor roll var man ligger i tabellen, utan Malmö är alltid favoriter på hemmaplan, precis som vi är favoriter när vi spelar hemma, så det är väl i så fall Malmö. Att Roa Hansen väljer att köra med samma backlinje, vad det ser ut i alla fall, vad betyder sånt för dig? Nej, det betyder jättemycket. Vi har spelat med samma backlinje i stort sett de sista
6-7 matcherna tror jag. Vi har gjort det väldigt bra, vi har släppt in väldigt lite mål. Och vi är väldigt solida i försvarsspelet över hela banan egentligen. Så det är positivt. Vad förväntar du dig för match och matchbild mot Malmö? Hett, mycket kamp, mycket känslor på plan, utanför plan. Men i det kanske det är stressen och den så att det någonstans ändå lugnar ner sig och att det blir ändå en, till sist en match som är välspelad mellan två bra lag. Det är ju en speciell känsla inför den här matchen. Det är allt från i söndags när vi hade supporterna på plats här och som stöttade oss på träning och till idag en mediebevakning som är lite större än normala fall. Och allt som byggs upp inför derbyt det är bara kul och det gör att man får lite extra adrenalin till matchen och att det ska bli extra roligt. Men visst, i slutändan är det 3 poäng man spelar om så det får man inte glömma heller. Om man tar träningen här, sista träningen inför derbyt som en liten indikator så spelar du ut på vänsterkanten och får i så fall Hamad mot dig. Vad säger du om honom som spelare? Ja, men Hamad är en jätteduktig spelare. Han är med bollen väldigt skicklig. Så jag kan inte se några negativa egenskaper hos honom utan det är en bra yttermittfältare, en allround spelare. David Ackam, säg bara någonting om honom. Skillnaden att använda honom på en kant kontra centralt på en fotbollsplan. Nej, men på kant är det klart att han har lättare för att skapa sin egen plats och hamna i flera en mot en situation och det gillar han ju. Och där har han så, är han där uppe så det är klart att han får. Är det tajt och lite så blir det ett annat spel och då får han ju vara med. Han kan man använda i kontringsspel men då får han ändå vara där och fightas mot en backlinje lite tidigare och så här. Så att det är klart att det är skillnad för honom men han kan börja. Alla de här derbyna mot Malmö, 8 till antalet i Allsvenskan. Vilket har varit det största? Ja, det är väl första derbyt kanske när vi spelade hemma på Olympia 2009. Jag tror vi vann med 2-1 om jag inte minns fel. Vi gjorde en väldigt, väldigt bra match. Det var en väldigt bra match överlag så det är väl i så fall det. Så samtidigt var det väldigt kul att vinna Supercupen här i Malmö för 1,5 år sedan. Det var också ganska bra. Tack som du har god känsla inför detta. Ja, mycket. Vi har nog en god känsla allihopa här. Vi åker ner och ska ut och njuta och ha kul och förhoppningsvis vinna.